Nu har vi legat här i en natt. Det var helt stilla. Det var helt overkligt stilla faktiskt. Och den hade vi låst fast. Jenny är noga med sånt. Och klockan är inte så mycket, jag vet inte. 10 kanske. 10:30 redan, ja. Börjar nog komma lite folk på stranden och så. Vi ska sätta på motorn och köra in det själva. Och idag ska vi tydligen sola, säger Jenny. Det låg 20 båtar på Sverige räknat till här. Men nu har de flesta lättat ankar och stuckit någonstans. In i hamnen kanske eller vidare. Men kolla här vad mycket båtar det finns inne i hamnen. Det är ju master överallt. Vi ska in där sen och kolla med gummibåten bara för att se, kolla läget. Men vi ska inte gå in med båten. Det börjar blåsa visserligen nu mer och mer, men vi sitter så pass bra så jag är inte orolig ändå.